Mattias Mittku efter säsongens första match, 5-0 mot Akropolis. Hur går tankarna? Det går bra. Första matchen i år känns väldigt bra. Känns som, även fast det är nya spelare, så hittar vi varandra rätt bra faktiskt. Och det gick bra, så nej, det är otroligt kul. Vad hade ni sagt innan matchen? Var det något speciellt som Kim och Tolle tryckte på? Nej, faktiskt inte. Att vi ska gå högt i försvarsspelet och pressa dem, och ifall de kommer ur pressen då kommer vi tillbaka och hitta vår vanliga organisation. Men annars i anfallsspelet var det inte så mycket, bara ha kul och liksom spela med ett självförtroende helt enkelt. Får gratulera så hemskt mycket till ditt första mål i A-laget. Hur vill du berätta om målet? Ja, det känns väldigt bra, tack så mycket. Mange fick fick bollen på kanten och la in den, och sen fick jag en bra touch och la in den. Så ett fint mål faktiskt, och sen ja, det var väldigt fint faktiskt. Det känns jättekul att få göra första målet också. Det känns bra. Är det viktigt att göra poäng? Ja, för min del är det väldigt viktigt i alla fall att göra poäng. Eller alltså, vem som helst som spelar ytterpositionen, man måste göra poäng för att liksom få ha kvar sin position helt enkelt, om man spelar där uppe liksom. Så assistmål och så vill jag bidra med, och det gjorde jag idag, och det känns väldigt bra faktiskt. Du gjorde också en väldigt fin assist till Findell. Vill du berätta om den situationen? Ja, vi vann bollen högt och så spelade vi fram. Jag kommer inte ihåg vem som spelade fram den till mig, men fick spela fram den, och sen blev jag rättvänd, och sen såg jag att Hampus instick, och sen la jag in den bara. Och, ja, men det var fin assist faktiskt. Då har det gått knappt 3 veckor av försäsongen, och nu har ni spelat er första match. Hur går dina tankar om den här säsongen? Det är bra, det funkar på bra. Kämpa på. Hoppas på att få spela så mycket som möjligt. Såklart måste jag prestera under träningarna och under matcher och göra mitt bästa såklart. Så nej, hoppas på att få spela mycket mer. Det känns väldigt bra. Ja, det hoppas vi också. Du sover väl gott i natt då, hoppas jag. Absolut, så bra i natt.